Velkommen til enda en video som tittet damer og kvinner. I dag skal jeg måle en bild til min altså beste venn. Nest beste venn, for jeg har jo forstått min lilla engel. Og ja, det vi börjar med at jeg snurrer ut det jeg har målet. Det var i fredag. Jag ska försöka måla. Jag ska visa upp allt vad jag ska måla av. Först ska jag måla av en sån här penna. Jag börjar med det. Och sen visar jag en sån lim, en penna. Och ett limglow. Alltså en sån här tegel. Jag använder det. Limstift eller ett sånt här limstift. Jag ska försöka måla lite då, men som den här går inte. Och sen ett sudd så här och en pennvässare. Nej, det var fel, pennvässare. Och en pennvässare. Så det är typ det. Först bara jag målar av den här liksom, men nej, ja, nej, det är roligt. Okej, först denna penna. Och jag kommer färglägga. I think it's bad. Boy. Bibi. Någonting. Men liksom, om ni har TikTok så kan ni följa mig och kommentera ert namn här nere. Den. Så kan jag följa er. Förlåt om jag använder det som jag ska måla av. Man börjar mittet och dra ut när man gör den där knoppen där uppe. I think it's bad boys, bling boys, bling. Jag måste bara gå och pissa. Jag ska gå på toaletten. Jag kommer snart. Och jag har målat pennan och jag kommer visa den. Yes. Den första pennan ser ut. Eller penna. Så. Den har blivit bra. Jättedålig blev den faktiskt.
Jag målar. Nej. Tuva. Nej, inte längre. Nej, jag vet inte. Och nu ska jag måla lin. Denna. Tyvärr jag måste ha den mitt hår. Men jag frågar och säger till er. Jag frågar er, alltså måste jag måla den? Jag målar inte den för. Jag tror att det kommer bli jättefint. Som ni bara är med vissna liksom om det. Mm, det är gubbar. Bervia. Det ser verkligen ut som en limflaska. Jag är inte klar så jag visar den inte än. Här är det typ en blå lapp. På och ett litet te. Tjata lilla öga. Ah, jag varnar er. Jag måste bara sudda en grej. Du hittar inte sudda. Men då kan jag inte måla av den heller precis. Jo, jag ska måla av den här typen. Det låg här. Jo, och jag hade tänkt att måla ett läppsilver. Glim. Nu kommer er mardröm snart. Och nu kommer en varning här. Varning för dem som tycker att folk målar fult. Så de kan titta bort nu. Glim, glim, alltså. Jag har inte färglagt dem. Ser typ likadant ut, va? Om man hade tänkt ta bort den. Vad var det mer i sudd? Aj, aj, aj. Alltså, ni kan se här. Kolla här. Denna typen. Denna pennan. Jag vet inte om ni ser, men... Där. Lim. Och nu, och sen en penna hade jag ju redan. Då tänkte jag bara, nu ska jag rita. Nu kan ni titta igen nu som typ. Varning en till då. Okej, den är jättefull.
Du ska föreställa den. Ja. Nu kommer en väsare. Det är bara, men herregud vad stort hål. Jo, därför den är till den. Den är julklapp. Jättebra. Denna vill jag ha med mig till klass. Denna kan jag använda för den är lite bättre spets på. Okej, nu ska vi vara lite rapade så. Jag kan nog vara med på den. Jag försöker måla så. Jag kan. Ja, från det hållet va? Nej, så för den då. Nej, men det är typ hål där. Och en sån där. Typ där. Det är hål där. Ganska bra. Nej. Alltså jag är sämst på att måla. Men jag vill inte se några kommentarer om det. För jag är inte med det. Väldigt mycket tjock då. Jag måste veta. Alltså. Jag vet inte, jag glömmer Marcus och Martinus och jag bor där. Det är så men jag bor i Norge. Ni svenskar där i Sverige har ni typ såhär en blå fit och stormigt så här och det var så här storm och lite snö och kallt. Vad heter den? Typ USA eller någonting nu här nu. Jag vet. Jag ska måla. Jag vill måla. Nej. Ser typ något block eller någonting. Jag vet inte, vi får klämma ut dem, men här kommer alla flummor. Jag har kommit upp. Kolla här så ser det ut där. Här så är det typ lite med flum. Men de här är jävligt nice. Jag vet inte om det och jag tänker... Jag tänker... Lämna den typ i alltså, typ en månad eller typ så här, tre veckor någonting så att alla alltså varenda kula ska åka upp och nu, jag ser ju verkligen att kulan åker upp, jag har inte märkt det innan. Alltså allt åker ner. Ja, ni bara om du hör vad ska ni bli målare vet jag. Och det är gud att jag vet det hörni. Förlåt om din... Alltså den här var jätteont. Okej, vi fortsätter. Ett. Pinnbästra, vad var det sen? Du kan måla läppstick. Läpp. Läppglans. Nu. Är det inte bad bird wooding? Jag måste ha den här. Är det inte bad bird? Sen. Så. Lock. Läppstick. Jag önskar att man kunde så här jag målar en penna nu så
får man det. Och om jag målar typ en pen, ett lim och sen ett kryss över så tar den bort det igen liksom. Men då skulle jag redan snagla henne. Okej, där var läppstiftet. Nu kan vi väl målflock. Tjena, nu ska man här på riktigt jävla norske här. Norske. Jag kommer från Oslo. Oslo. Nu är jag klar. Everything is about building. Jag kan tydligt alla mina bilder i min målarbok, pärk och pärk. Oj, jag glömde. Här har jag målat pinna. Det blev asfull, ett sud och ett block som är glittrigt. Och så fick hon bara, vad är det där? Ja, jag skulle börja att måla bakgrunden, men det gick inte. Va? Ja. Sen här en typ. Ni ser det från FLH. Kolla. L-O-V-E. Ni ser det från fel håll. I-O-U-U. Love, ja, nu är där är jättefult. Är 12, men egentligen är jättefint och ett jättefult hjärta. Så det här har ju bara typ dratt lite streck. Ville dra typ över hela tiden, då är det jobbigt. Och nu kommer den jag absolut är nöjdast med, och det är den här. Jag älskar den. Den är typ lite kladdig. Här har jag bara kladdat. Jag har inget nytt nu. Och hoppas att ni kan lämna en kommentar. Och en likning, en tumme upp. Och man kan bo. Okej, men jag kan få en lite gå. Nej, men man kan ha, okej, beskrivningen. Finns mitt mjölkhållnamn och tick snabb och min Instagram. Gärna, glöm inte att följa med sen. Se ännu en video. Like, tumme.